vloggen. Det är torsdag idag och vi är vid bilen och kollar på och packar in våra grejer. Idag åker vi till Italien. Klockan är 7:15 och pappa fyller år idag. Och nu bär det som sagt av till Italien för en veckas sol och bad och inga måste. Klockan är 1 och nu har vi kommit fram till en matbutik. Vi är strax framme där vi ska bo. Vi har ju hyrt en lägenhet här nu i en vecka och den ligger inte så långt härifrån. Så därför har vi stannat vid en matbutik nu där vi ska gå in och handla lite frukost och sådana där grejer som kan vara bra och ha. Klockan är 3, nu blir det lite lunch. Ja, då var det vi som inte hittade lunchställe för att allt har tagit siesta här och vi vill äta en liten sen lunch, men det funkar tydligen inte i det här landet, men vi fortsätter våran jakt. Pappa är väldigt sugen på pizza och om pappa vill ha pizza idag blir det pizza. Och på den här gatan måste det finnas någon pizzaställe, herregud, vi är ju för 1000 i Italien. Klockan har blivit 16:30 och vi fick tag i lite lunch till slut. Allting har ju typ stängt vid den här tiden så att det suger ju. Men vi gick ner till strandpromenaden och där hittade vi lite. Och nu har vi kommit hem och jag har bytt om till en liten bikini. För vi tänkte att vi skulle gå ner och ta ett dopp i havet. Och jag tänkte bara lite snabbt visa hur vi bor. För som jag sa så har vi ju hyrt en lägenhet för den här veckan. Vilket är så bra för den är väldigt, väldigt fin och det är väldigt trevligt och det är fräscht och det ingår även parkering och så ingick det, vi har även pool här borta, vi har en uteplats och så ingår det såna här solsängar nere på stranden, vilket är väldigt bra. Så dit kommer vi absolut att gå imorgon, men nu tänkte vi gå och bada lite i havet och sen gå upp till poolen och chilla lite där. Men jag tänkte först bara köra en liten snabb house tour. Okej då, så här går man in. Och då kommer man direkt, vi har försökt packa upp lite grann, direkt in till ett vardagsrum. Här ska jag sova. Och så har vi kök. Väldigt, väldigt bra och ett litet matbord. Och här är vår första terrass. Det är ju inte så mycket liksom, men det är någonting. Och sen så har vi, om man går vidare här. Här så har vi en till terrass. Sen om man går in här så har vi tvättmaskin. Så har vi toalett. Väldigt, väldigt stort och fräscht. Och sen om man går in här så har vi sovrum till mamma och pappa. Ett väldigt stort och rymligt. Och så kommer man ut på samma terrass här. Vi har svirat om, jag har på mig en liten rosa klänning och nu blir det lite födelsedagsmiddag för pappi. Det här är sjukaste jag sett. Okej, till er, ni som vet att jag älskar tomater, det här är det största jag sett. Alltså ser ni?
min hand liksom. Jag får inte röra dem, men alltså det här är största jag sett. Herregud, helt jävla sjukt. Maten är i magen och vi alla är så mätta. Nu har vi beställt in en liten skropino till efterrätt. Och en liten fun fact är att när vi var här, för vi vilade ju till Italien 2016, 17 och 18. Och jag kommer inte ihåg om det var första gången 2016 som jag drack den. Och sen så drack vi den här 2017 också. Och 2016 när vi drack den här så blev mamma helt förälskad i den här. Och det är liksom som en liten efterrättsdrink-shot eller vad man skulle säga. Fast det är inte en shot, det är liksom mer som en liksom, man kan äta det med sked liksom. Men det är i alla fall vodka, citronsorbetglass, limoncello och prosecco i. Så att det är ju inte så barnvänligt. Men extremt gott i alla fall. Så om ni skulle åka till Italien, ni som kollar på det här, beställ in scrupino, för det är så jäkla gott. Och väldigt, väldigt svalkande och väldigt, väldigt fräscht. Så nu ska jag svalka mig med en liten scrupino. Klockan är 12:15 och vi är hemma och ska laga lite lunch. Vi bor ju precis, alltså stranden är precis här nere. Så att vi har varit lite smarta och köpt med oss lite mat hem som ni såg i förra dagen som jag filmade. Och så nu kan vi laga lite egen lunch. Idag så ska vi göra lite baguetter med lite bacon och lite sallad och lite ägg och sånt där. Så det blir väldigt, väldigt gott. Så pappa håller på att stå och laga det nu. Så vi ska sätta oss på vår terrass, äta det. Och sen så går vi ner tillbaka till stranden. Och alltså, allting blir ju så sandigt och så saltigt. Men semester, det är semester och det hör till. Så att jag ska inte klaga. Men det blir lunch. Klockan har blivit 15:45, jag har läst massor i min bok, har satt mig i skuggan nu för att jag har suttit för mycket i solen. Nu blev den haderajan och dags för ett parti Yatzy. Klockan har blivit 16:30 nu och vi gick upp från stranden och la oss i poolen, tog ett litet dopp för att få bort det mesta utav saltet, så nu ska vi bara torka, sen ska vi gå upp och duscha. Vi har varit hemma och svirat om och nu är det dags för middag, klockan är 7 och vi har tagit oss ut och jag har tagit på mig lite gillig outfit och vi hoppas att vi får bord på Vesuvio idag.
som jag ställer här framme som ska tydligen vara poppis, för det har varit kö varje kväll dit. Så att det ska vi gå och kika om det finns bord idag. Strax efter 11 och vi var och tog ett glas som ni såg efter glassen, vilket glassen var sjukt god. Det var första glassen som vi har ätit här, för vi har varit så himla mätt alla andra dagar när vi har ätit. Så att det har inte blivit någon glass innan, men idag blev det det och nu har jag druckit en jättegod Aperol och nu ska vi gå hem och sova. Men jag tänkte avsluta den här videon här för att jag tror att den har blivit tillräckligt lång, så börjar jag på en ny en annan dag. Så, men tack snälla för att ni har tittat, och om ni tycker om den så får ni gärna lämna en liten tumme upp. Så hörs vi i en annan video. Puss och kram!